start lopp 8 V54 Diös. På väg upp till distansen 2140 meter får vi 7 ekipage bakom startbilens vingar och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har inrett ett ultralum. I andra spår följer 2 Greenstone längre ut, 3 Sally Hill, 7 Vesterbo Love Boat. Det är ett ultralum. Galopperar 3 Sally Hill fram via tredje spår, 7 Vesterbo Love Boat. Vi har ryggbläden 4 Google Hallryd, sen följer 2 Greenstone, 5 Lord Rocket och en avslutande 8 Star och Cold Carol. Ett ultralum i täten fram i andra spår, 7 Vesterbo Love Boat, 500 meter på 10,4, så får vi en ny ledare. Diskvalificerad nummer 3 Sally Hill med Lotta Nyman. Vi får en ny ledare i 7 Vesterbo Love Boat. Leder närmast följd av ett ultralum med 4 Google Hallryd. Vi har sen som fjärdes 2 Greenstone för det sin rygg av 5 Lord Rocket. Klungan avslutas av 8 Star och Cold Carol. Inga rörelser i det lilla fältet. 7 Vesterbo Love Boat, 1 ultralum, 4 Google Hallryd, 2 Greenstone, 5 Lord Rocket och 8 Star och Cold Carol. Strax varvning med 7 Vesterbo Love Boat i täten. Varvet passeras på 15,4. Ut i andra spår 4 Google Hallryd. Ut på slutvarvet går då 7 Vesterbo Love Boat. Får i andra spår 4 Google Hallryd. Sen har vi ryckbläden 1 ultralum. Medre i andra paret utvända 5 Lord Rocket. I det tredje paret invända följer 2 Greenstone. Har i andra spår 8 Star och Cold Carol. 7 Vesterbo Love Boat i täten. Går ut nu på den sista bort i långsidan. Följ i andra spår av 4 Google Hallryd. Vi har sen paret 1 ultralum, 5 Lord Rocket. Sen följer 2 Greenstone och 8 Star och Cold Carol. Det är 600 meter till mål här för 7 Vesterbo Love Boat. I andra spår 4 Google Hallryd med som tredje följer 5 Lord Rocket. De är inne i slutsvängen nu. 7 Vesterbo Love Boat i andra spår 4 Google Hallryd med som tredje följer 5 Lord Rocket. Vi har fått en lucka sen till 1 ultralum. Mindre än 300 meter till mål. Ur slutsvängen in på upploppet kommer på innerspår i en längsledning. 7 Vesterbo Love Boat i andra spår 4 Google Hallryd. Vi har sen längre ut i banan 5 Lord Rocket. Mitt på upploppet är 7 Vesterbo Love Boat, 4 Google Hallryd. Mitt i banan går 5 Lord Rocket fortast. Det är 5 Lord Rocket som går fortast. Vi får in något spår 5 Lord Rocket. Mikael Melander